Hej på er och välkomna. Alltså, jag är typ i lite av ett extas. Nej men alltså, jag trodde verkligen inte att jag skulle göra den här videon. Faktiskt. Okej, jag måste förklara här för er vad det är som händer. Jo, det är nämligen så att för cirka typ 2 veckor sedan så var det en tjej som skrev till mig på Instagram DM. Och hon sa att jag måste kolla på den här videon som jag la upp på YouTube för... jag vet inte hur många år sedan. Det kanske är 3, 2. Jag minns verkligen inte när jag la upp den här. Jag minns inte vad jag sa i videon. Som handlar då om att jag drömde en dröm om en man. För alltså, jag minns så otroligt lite av det här. Och jag vet inte varför, för att det är så att jag har ett dåligt minne. Men alltså, jag minns verkligen inte någonting av det här typ. Det enda jag minns är att jag la upp en video där jag pratade om en dröm jag hade haft om en man. Men jag minns inte mer vad jag sa kring den här drömmen, vad som hände i drömmen. Jag vet ingenting. Så, enligt den här tjejen så är det nämligen Carl, min nuvarande pojkvän, fästman, som jag drömde om, misstänker hon. Så att alltså, när jag läste det här DM:et, alltså jag blev i chock. Jag bara, nej men alltså, skojar du med mig? Har jag på riktigt drömt om min snart man innan jag ens hade träffat honom? Alltså, ifall det stämmer nu när jag ska... jag har ju liksom inte kollat på den här videon sen jag la upp den. Vi ska reagera på den här videon alltså. Alltså, ifall det stämmer, jag vet inte vart jag ska ta vägen. Jag är typ syns. Så det vi ska göra idag helt enkelt är att vi ska kolla på den här videon, se vad jag säger och fortsätta spekulera. Alltså, jag tycker det här är så spännande, för att som sagt, jag minns inte vad jag sa, jag minns inte någonting kring det här i stort sett. Så jag ska börja med att koppla mina hörlurar. Så nu ska jag gå in här på nätet och googla på den här videon. Jag minns inte vad den hette ens. Alltså, jag blir jättenervös. Okej, Miss Lisibel man dröm. Jo men här, 3. Nej, du driver. 3 år sedan. Nej men alltså, hjälper mig jätterätt nu. Okej, den heter Mystisk man i min dröm. Vem är han? Jag la alltså upp den här videon den 28 januari 2018. Så det här är alltså 3 år sedan nu. Då det är februari nu. Den har 82 000 visningar. Okej, ska vi kolla då? Åh, jag är jätterädd. Okej, 3, 2. Hejsan, hejsan. När jag filmar den här videon så är det torsdag den 25 januari 23:30 på natten. Det kanske låter konstigt, man tänker kanske, men lite så ska du inte ta och filma på dagen. Men saken är att jag kan inte vänta tills imorgon att filma den här videon. Så att ljuset kanske är lite konstigt eftersom att jag inte har något bra ljus. Det är liksom ingen dagsljus, det är ingen studielampa, utan det är liksom min tak. Alltså, först och främst, vad söt jag är. Alltså, jag är liten. Åh. Okej, nej. Jag filmar den här till 23:30 på natten. Men jag kan inte vänta tills imorgon att göra den här videon. För att jag har redan under hela den här dagen gått och funderat på det här jag ska prata om. Och jag har inte kommit fram till något svar, utan det är ett mysterium rent ut sagt. Så därför tänkte jag nu prata om det här i en video. Den här videon kommer handla om en dröm som jag hade i natt. Alltså natten till idag torsdag. Lite bakfakta kring det här. Så är det så att jag kommer ihåg väldigt mycket drömmar. Jag vet inte exakt hur många drömmar man har per natt. Men från 2 drömmar och uppåt kommer jag ihåg varje natt. Och mina drömmar uppbyggda så att de är långa och detaljerade. Jag kommer ihåg alla detaljer. Jag kommer ihåg hur personen ser ut. Jag kommer ihåg detaljerna på deras kläder. Jag kommer ihåg rummen, hur de ser ut detaljerat. Det är som att jag skulle kunna rita upp dem. Så jag kommer verkligen ihåg många av mina drömmar. Och det har lett till att jag inte har varit utvilad när jag vaknat. Utan att jag har varit så himla inne i drömmarna när jag sovit. Så att jag har varit väldigt trött när jag vaknat. Det här stämmer väldigt bra, alltså, för jag drömde så otroligt mycket. Eller så här, man drömmer hela tiden, men jag kommer verkligen ihåg alla mina drömmar. Och det gjorde ju ofta att när jag då vaknade så var inte jag utvilad, för jag hade typ, ja, det var som att jag hade varit vaken och levt i ett annat liv, och det hände jättemycket saker. Och så när jag vaknade så har jag
varit med om så mycket i mina drömmar. Och då är jag helt trött efter den här drömmen. Jättekonstigt. Och jag har drömt otroligt, otroligt mycket mardrömmar. Det var under några år där jag alltså konstant bara drömde mardrömmar. Och jag vaknade verkligen upp i en pöl av svett nästan varje natt. Och det var under min skoltid, de sista åren där. Sen typ ett år efter jag hade slutat så drömde jag också bara massa mardrömmar. Så att jag är en sån, jag drömmer väldigt mycket. Sen går det har gått lite perioder så här. Ifall jag kommer ihåg dem eller inte. Men nu har jag också kommit in i en period där jag verkligen kommer ihåg mina drömmar jättemycket. Och de är väldigt detaljerade, alltså som verkligen en berättelse. För vissa drömmar kan vara så att, att man känner av lite fragment typ. Eller så här, kommer ihåg fragment av det. Och inte hela storylinen. Men alltså jag kommer verkligen ihåg hela storylinen, detaljer och såna här saker. Jag har också, på tal om drömmar, haft drömmar där jag har varit medveten om att jag drömt. Så att jag minns att jag... Nu ska vi inte börja prata om... mina drömmar. Jag minns en gång att jag drömde och så vaknade upp i ett skolklassrum. Och så kollade jag på mig själv och jag bara, jag drömmer. Och så levde jag där och höll på under natten. Jättekonstigt. Men nu ska vi fortsätta. Så har det liksom varit personer i. Det är ju inte så konstigt, right? Men jag har alltid kunnat identifiera personerna. Det kan varit folk som jag gått i skola med, familj, det stämmer. Vänner. Folk jag träffat på jobb, alltså sådana saker. Det har alltid varit kändisar som jag känner igen. Och som jag vet vilka de är. Men en av de drömmarna jag hade natten till idag, då är det en man, eller en ung man kan man väl säga, som jag inte har någon blekaste aning vem det är. Och det har, alltså jag har gått och tänkt på det här hela dagen. Jag har verkligen funderat, vem är den här människan, mannen i min dröm? Jag vet inte vem han är. Och det är så irriterande och jag förstår inte hur det går till. För att vad jag alltid har hört så byggs drömmar upp av liksom händelser på våran dag eller någonting från vårt liv. Och det tror jag verkligen stämmer för att liksom natten innan så drömde jag om delvis saker som hör ihop med boken jag läser. Och även den serien som jag precis har sett klart. Så jag, ja, det är liksom, it makes sense. Och sen så också händelser som jag har varit med om. Liksom i skolan, alltså sådana saker har bildats till drömmar. Och jag tänker liksom så här, men varför är han där? Och vem är han? Vart har jag sett honom? Och det, jag kommer förklara drömmen. Det här är väldigt, väldigt intressant. För det här stämmer fortfarande. Att jag... jag drömmer endast om folk som jag vet vilka de är, folk som jag har träffat och såna här saker. Alltså folk som jag vet vilka de är. Men det här tillfället så drömde jag då om en man, jag hade ingen blekaste aning vem han var. Och jag ska säga er, det har inte hänt sen det här momentet. Jag har inte drömt sen dess om en person som jag inte vet vem han är. Så det har bara hänt den här gången och den här gången endast. Jag har tagit fram en penna och papper här för att skriva ner lite stödpunkter vad jag säger. För att vi ska då kunna lokalisera vem han är. Det jag har skrivit ner hittills är att jag säger att det är en ung man. Och om man tänker på min pojkvän, ja, han är en ung man. Det skulle man absolut kunna säga. Mitt huvud kan väl ännu inte bygga upp en person som jag inte vet om det är. Och som jag aldrig sett innan. Eller, i alla fall, till min dröm. Det som händer i den här drömmen i alla fall, det är att det är jag och min mamma som knackar på vårt hus som vi bodde i när jag var 8-9. Det var den där stora prästgården, det var där jag började med YouTube. Stort hus var det, som vi fick hyra. Och då knackar vi på där. Det öppnar en kvinna, men det har ingenting med historien att göra. Men hon öppnar i alla fall. Men sen så kollar jag rakt fram. Det är liksom som en gång och så börjar rummen. Och då står det en man där, en ung man. Jag kan väl gissa 19-20 år kanske han är. Och vi känner varandra. Eller vi har känt varandra. Vi vet vilka... han vet vem jag är och jag vet tydligen vem han är. Men jag vet inte vem han är. Alltså, så här. Men jag i drömmen vet vem han är. Och han ser då ut så att han är blond. Han har kort hår. Det är lite så här längre här, men inte att det så här står upp, utan det liksom ligger lite så här. Han har lite så här stubb. Och han är liksom... nej, jag dör! Alltså, här, manlig. Nej, jag dör, jag dör, lite jag dör! Vältränad. Nej, men jag håller på att beskriva Carl just nu. Typ. Och jag i drömmen vet vem han är. Och som sagt, han vet vem jag är.
Vi känner varandra, ish. Jag i drömmen blir jättechockad och han lika så. Vi går fram till varandra och kramas. Jag visste inte att han skulle vara i det här huset. Jag vet inte varför vi skulle knacka på, men vi gjorde ju det i drömmen i alla fall. Och han var där av någon anledning. Och vi liksom säger till varandra, åh det var så länge sedan vi sågs och så vidare. Och inte att det sas i drömmen, men jag visste i drömmen att vi hade setts på något jobb eller någonting. Att det var någonting med att jag hade blivit filmad, att han hade varit med i någon produktion. Alltså jag vet inte, något sånt där. Vi hade i alla fall känt varandra sedan något jobb, och då hade han varit där då. Och vi hade nu inte setts på flera år. Men nu så träffades vi igen. Och det var så också då att jag hade inte kunnat få tag på honom, för att hans mobil inte hade funkat eller någonting. Och varför, det får vi reda på snart. Men detta var bara någonting jag visste redan i drömmen när jag träffade honom. Det var liksom facts. Vi kramas och såhär, och var länge sedan, ni vet. Och i drömmen vet jag också att jag hade haft en crush på honom. Så detta var första gången på flera år vi hade träffats. Så han och jag går runt i det huset. Det ser inte alls likadant ut som när jag bodde där. Men det var liksom väldigt lyxigare och typ, ja, det var lite konstigt. Men jag minns exakt hur rummen såg ut. Men vi går runt där och vi pratar om saker. Och då frågar jag liksom honom vad han har varit. Och så. Och då säger han att han har varit utomlands. Han har rest i världen och han ska nu också resa ut i världen mer. Men att han nu hade kommit hem och skulle träffa sin mamma då, som var hon som öppnade dörren. Jag var jätteglad liksom att jag hade träffat honom igen, eftersom att jag då hade gillat honom sen tidigare. Vi gick ut också på trädgården och pratade och kollade på grejer och sånt där. Och alltså, jag förstod sjukt också att han hade ett intresse av mig. Som han liksom, han visade att han var intresserad. Det var väl mest det drömmen var, helt enkelt. Men liksom, jag förstår inte vem han är. Vart har jag sett honom? Men liksom, jag förstår inte. Vart har jag träffat honom? För att jag kommer inte ihåg. Och jag, som sagt, har aldrig haft så en dröm att jag inte vetat vem personen är. Aldrig. Men nu så är han där och jag tydligen hade haft en crush på honom. Okej. Nej men alltså, det här är så himla sjukt. Okej, nu har vi kollat på videon. Ska vi gå igenom mina punkter som jag har skrivit ner? Det första är att jag säger att han är en ung man. Vilket han, Carl, min pojkvän Carl, han är en ung man. Och för 3 år sedan, 2018, så var han, 24 kanske? När jag la upp den här videon. Så säger jag då att han vet vem jag är och jag vet vem han är i drömmen. Han är blond, han har kort hår. Och det är längre hår upp till, men att det ligger ner. Och Carl, han har ju liksom kortare på sidorna. Längre upp till, som han alltid har, att det ligger lite ner så. Han har stubb, vilket Carl konstant har typ. Han är manlig, vilket jag tycker att Carl är. Han har liksom en manlig liksom ansiktsform, tycker jag. Liksom att det är lite så här skarpare linjer och sådär. Tränad. Om man tänker när jag träffade honom så var han rätt tränad och höll på mycket med sånt. Och vi kramas i drömmen. Och jag undrar då, så här, har jag liksom träffat honom på något jobb eller någonting? För det var någonting som var kopplat till mitt jobb då med honom. Vilket kind of makes sense, för att Carl skrev till mig på Instagram. Det var så vi fick kontakt. Och ja, Instagram är mitt jobb, så på sätt och vis träffades ju vi via mitt jobb, eller man ska säga. Och så att jag hade en crush på honom och att han gillade mig också, vilket det var så när vi började prata. Då blev det så att vi fick ju en liten crush på varandra liksom. Alltså jag vet inte, alltså det här känns så himla sjukt. Att jag på riktigt har drömt om en man som, alltså, som jag tycker, alltså känns som att han ser ut som Carl. Som jag sa, den här videon la jag alltså upp den 28 januari 2018. Och jag och Carl, vi började skriva med varandra i november 2018. Så på samma år, det är intressant då. Alltså jag drömmer den drömmen samma år som jag och sen Carl träffas i slutet på det året. Jag vet inte liksom om jag drömmer då om någonting som kommer hända längre fram. Och här är någon som skriver, jag drömde om min nuvarande kille 3-4 år innan vi träffades. Skriver ner drömmen är detaljerat i min dagbok och även meningen honom vill jag träffa. När jag läste den igen efter att vi gjorde slut någon gång började jag tokgrina, för jag insåg att det var han jag hade drömt om. Nu är vi tillsammans igen. Hjälp, vad sjukt detta är.
Alltså vad tror ni om det här? Jag vet inte riktigt så här vad jag ska tro, men utifrån hur jag beskriver den här mannen så är det liksom han jag ska gifta mig med idag. Alltså jag har ju aldrig drömt om någon annan på det här sättet. Om ni förstår. Det har aldrig hänt efter det här. Eller innan det här. Alltså jag vet inte, jag är ju kristen så jag tror ju liksom så här att att det var tänkt att jag skulle träffa Carl innan jag ens visste att han existerade liksom. Liksom att Gud har en plan för allas liv. Och det kan ju mycket väl vara så att han, Gud då, gjorde att jag drömde den här drömmen. För att jag typ fick lite så här hopp om kanske, åh, undrar för det här är någon jag kommer träffa framöver. För att alltså, om man tänker 2018, jag mådde ju inte bra. Alltså jag hade haft väldigt tuffa år och jag kände mig ensam och jag kände att jag behövde närhet och såna här saker. Jag längtade efter det liksom. Och jag vet inte om han kanske satte den drömmen i mitt huvud för att ge mig hopp om att jag kommer hitta någon en dag som jag kommer älska och alltså så här liksom. För det var ju det som hände. Och ni får jättegärna ta och kommentera vad ni tror om det här. Jag tror minsann att Gud har haft någonting i görningen kring det här. Jajamän. Glöm inte att prenumerera och gilla videon om ni tyckte om den. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!